Men du Pixie, då får vi väl försöka ringa Jerry. Han ska koppla. Nej, det hade varit helt sjukt. Får jag pistolen då? Går jag skjuter med grävlingen själv? Mm. Vad den hon skäller på? Det vet du hur bilen är. Ja. Biter sin där. Nu är jag vilja på Stygberg där jag vet att rävarna brukar gå under. Jag vill inte sådär skitroligt att släppa ner en terrier heller. Vi har provat för alltså. Ja. Det är som att det är flera plan i det där. Det gör att terriern inte kommer åt. Man får liksom ingen tryck på det. Så det är lite synd. Men jag lär gå och hämta den i alla fall. Hej Vilja. Kanske grävling. Ja, det är grävling för fan. Har de flyttat in här? Titta vad man bonar till. Vad duktig det är, Vilja. Ja, vad duktig tjej. Ja, fina toaletter här i alla fall. Ja, men nu har vi en plats att kunna släppa på en kväll i alla fall. Gå in här. Det blir väl bra, Vilja. Eller hur? Ja, det är stort så in i helvete det här. Ska smyga in. Det är Vilja. Jag står och skäller. Hon är så jävla sur i upptaget. Jag ska gå in lite försiktigt. Får vi se.
jag hitta för ord? Tror du jag skällde på en annan till ordet jag ville? Vad heter det? Är det en grävling eller? Ja, vi hjälps åt. Vad roligt. Ja, det är bra. Vi gör rent lite här så får vi se. Ja, det är nog bara en grävling. Eller så är det en mård. Vi får se. Jag tänkte först om det var något annat. För som jag sa, hon lät så himla sur. Just nu när jag känner grävlingslukten så sjunker hoppet lite grann om man lyckas. Eftersom att grävlingarna ogärna lämnar gryten. Men ingen regel utan undantag. Och tyvärr lägger jag ifrån mig en bössan. I vanliga fall, om man är fler, så försöker jag alltid ha en postare beredd på grytet. Men det är såklart svårt när man är själv. Jag ser på det. Fan här under. Här vill jag! Vill jag! Här! Vill jag! Vill jag! Här! Här! Vill jag! Fan! Vill jag! Vill jag! Här! Men! Din dumma jävel! Här! Här är han ju! Bra! Så då gick det rakt i gryta. Fan! Vad klantigt av mig. Jaha. Jävla bajs. Så får man inte säga. Men rackarns prutt. Det tänker jag säga. Åh. Bra tjej. Ja, det är mitt fel. Det gjorde bra ifrån det. Det gjorde inte jag. Nej, helvete vad jag slog knä då. Ja, bra. Jag var duktig där. Det är svårt att hitta, va? Ja, det här kan vi inte göra något. Ja, du är jätteduktig. Grymt duktig. Ja, du är så duktig. Det var ju skitklantigt gjort de här. Visst. Ja, det var jätteklantigt. Ja, det var jätteklantigt. Ja, kom. Kom så går vi. Fan. Och jag ramlar. Ja, det bara bryta ihop och komma igen. Så är det. Ska jag åka ut en liten sväng med Vilja, tänkte jag. Göra ett kvällsläpp med henne. Hon jagar ju... Eller hon hittar på en grävling förra släppet.
jag hade med henne. Och då, ja, det gick åt helvete. Det var mitt fel att det inte gick vägen. Men i alla fall så upptäckte jag ju där att det var massa grävningstoaletter där vi, ja, vi i Stygberget där som det heter. Så att det tänkte jag åka och släppa nu på, ja, på vinst eller förlust. Är det någon ute där så ska det väl, ja, så ska man kunna hitta på något roligt, hoppas jag. Så är tanken och jag hoppas att jag sköt mig bättre ikväll. Hon verkar ha fått fast någon nu i alla fall. Jag tror att det är en grävling. Oh. Eller mård. Ja, med pistolen här i alla fall. Och bössan på ryggen. Men, nej, men vi traskar in så får vi se vad det kan vara. Jag får ha tapparna på... Jag tappar henne på pejlen så hon ligger ju under någonting och skäller. Ja, i och för sig, det har ju hänt förr att mården har krypit ner. Men ja, hon brukar väcka mer på dem så jag tror att det är grävling. Skött. Hej Tiken. Borde inte ha någon geländigt jävla skit. Nej. Här är en jävla äckel. Ett jävla äckelgryt. Fan vad tråkigt. Ja, hej, vad duktig du är. Hej. Bra tjej. Ja. Fan, det står på ut hela tiden, Vilja. Efter att Vilja har väntat in mig på grytet tills att jag kommer fram så ser jag att hon tar sig an ett nytt spår nu. Därifrån. Och det tar inte många minuter förrän det skällning igen. Fan, de har det. Grävlingarna mellanåt. Har du hittat en till? Kokar av då? Ja. Vad är han där? Ja. Vilja, akta till. Då lär du försöka ta ut den, för jag når andra inte. Bra. Ja, vilken duktig tjej. Bra titeln.
Ja, men du kan det här. Det ska tilläggas att innan de här två grävningsjakterna så hade vi gått bet på några rävar innan också. Så det var otroligt skönt att få ett avslut den här gången. Kanske mest för min egna skull. Men såklart kul att få belöna hunden också. Klockan och gör alla dem för mig, pappa och hans jägarkompisar. Snälla! Lycka till!